Robin, vad säger du? Här ser det bra ut, va? Ja, inget problem här. Nej, här ser det bra ut. Ja. Tanken ser ut att hålla ihop här och... Nej, men vad fan är det här? Fan! Jävlar! Kolla det här! Vi måste göra någonting åt den här sorgen. Nu jävlar! Det är typiskt mullsork. Ja, alltså det här är mullsorkshål, det är inget tvivel om det. Du ser, här har han ju krafsat. Naget och jävla råttjävla. Han har ju fastnat med pälsen här, det ser man ju klart att det är. Ja, vi får ropa på Jamie och hämta krigsutrustningen. Ja, Jamie! Jamie! Nu är det krig! It's close. Very close. This is his last minutes on this planet. Thank you, sir. Cover me. I'm gonna scout him down. There he is! Cover me, boys! Cover me! Get him with the helmet! Got him. We got him. We got him. Ja, nu har vi han. Nu har vi faktiskt fryst ner han. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra med han. Men vi funderar på helt enkelt ta några dagar för att det är väl det enda rätta egentligen med tanke på allt han har utsatt oss för genom den här turnén. Ja, vi får väl se. Vi ska ha en liten omrustning om det då. Big fat cat. Even bigger and fatter. What the fuck? Här ska jag gå på toa och bli jävla paparazzi-skjuten. You always tape him. It's always me. That was a pure... This is the song. För att nu har vi ju då... Fy fan. Nu är det dags för mitt 150:e gig med det här bandet och sista gigget från den här turnén. Fan, för att komma och få kika på det här grymma bandet. Zappa! Det jag ser. You're looking good! Ja, det var slut för den här gången, men vi ses igen alldeles strax!